Hej och hjärtligt välkomna till vår sista sändning i vårt projekt Inte ensam inför sommaren. Jag heter Malin Wemberg, ni har sett mig förr. Och ni har sett även Susanne Rolfne-Suvante som står här bredvid mig. Vår expert i projektet på äldres hälsa. Och hon är också vår ständiga moderator. Och hon kommer snart att ta över, såklart. Jag vill börja med att tacka alla er som har engagerat er under våren och följt oss. Och alla ni som har skickat in tips och frågeställningar till oss. Det är ju ni som ser till att det blir någonting av det här projektet. Och till er alla som tittar för första gången så vill jag bara kort berätta att det här projektet är ett gemensamt samarbete mellan PRO, SKPF och SPF seniorerna. Och målet är att minska den ofrivilliga ensamheten bland äldre personer. Och projektet startade 2018 då vi utbildade ambassadörer som ska jobba med de här frågorna lokalt. Vi tog fram ett studiematerial som heter Tillsammans mot ensamhet tillsammans med ABF och Studieförbundet Vuxenskolan. Och vi utredde också möjligheten att inrätta en stödtelefon för äldre personer. Det här projektet har ju fått läggas om lite på grund av coronapandemin. Och vi har fokuserat väldigt mycket på hur vi kan fortsätta och genomföra aktiviteter överhuvudtaget trots coronarestriktioner. Och det tackar jag så väldigt mycket för att ni har delat mer av vad ni har lyckats åstadkomma lokalt och som kan vara till hjälp för andra runt om i landet. Vi har en Facebook-sida som heter Inte ensam. Glöm inte att gå in och gilla den. Och vi har en hemsida där du bland annat kan titta på seminarierna i efterhand. Och du hittar också länkar till det som vi har pratat om. Med detta sagt så hälsar jag er varmt välkomna och jag tänkte att vi bara tittar lite grann hur dagen ser ut. Inledningen är snart klar. Sen lämnar jag över i vanlig ordning till Susanne som går landet runt i coronatider. Och sen har vi en liten hälsning från en person som heter Ebbe Johansen. Sen tar vi paus på 10 minuter. Det är våran grej. Vi sträcker på benen, dricker kaffe. Del 2 går igång klockan 10.30, alltså klockan 10:30. Då tänker vi titta lite närmare på vår studiecirkel som Åsa Österberg från SPF Seniorerna kommer hit och hjälper till med det. Och sen så ska vi bara lite i det här med gruppsamtal på telefon tillsammans med Marie-Lise Söderberg från Stadsmissionen som kan det här lite extra bra. Sen pratar vi om vårt nya skrivarprojekt som jag ska berätta mer om, Coronas år 2020. Därefter blir det paus igen. Del 3 får vi prata med en smittskyddsläkare. Och vi ska få veta vilka som har fått pengar från projektet för lite innovativa aktiviteter. Och slutligen får vi tankar för sommaren. För att delta idag så skriver man i chatten under bildrutan eller så mejlar man till inteensam@spfseniorerna.se. Och med detta sagt så får du ta över. Hörs du det, Malin? Jajamän. Trots att jag nästan aldrig slutar att prata, men jag lovar att hålla tiden den här gången. Du vet ju tiden när den slutar. Du är sträng. Jag är jättesträng. Bra, tack. Lycka till. Tack. Tack så mycket för att jag får vara med igen och prata med er om lite landet runt. Och jag ska också säga lite forskning runt. Susanne Rolfne-Suvanto heter jag och har förmånen att få ha en expertfunktion i det här projektet Inte ensam. Och det innebär att jag ska försöka hålla lite koll både på forskning och lite mer fördjupat omkring det här med ofrivillig ensamhet. Och jag säger som Malin, är det så att du ser den här sändningen som en person vilket gör det första gången? Titta gärna om du vill veta mer om ofrivillig ensamhet på del 1 i vår webbinarieserie som kom i april. Där berättar jag lite mer om vad är ofrivillig ensamhet egentligen. Och faktiskt också ger lite positiva resultat från Sverige. Att vi är inte Sveriges ensammaste folk. Men människor finns i Sverige som är väldigt, väldigt ensamma. Och det är det som du, vi, ni tillsammans kan göra någonting åt. Och ibland tror jag kanske att vi sätter ambitionsnivåerna, ribban, lite för högt.
Att vi tänker att det ska vara något väldigt, väldigt komplicerat. Och sen är det ändå bara det där som är så viktigt, att se en annan människa. Men det kan också vara svårt naturligtvis ibland. Men för att ge lite landet runt spaning så har jag bland annat fått en väldigt spännande rapport ifrån Storbritannien. Det är ett antal professorer bland annat i sociologi och från Manchester. De har tittat på det här med corona utifrån ett socioekonomiskt perspektiv. Kanske känns det när vi har haft de här webbinarierna att vi pratar så enormt mycket om corona och covid-19. Att man kan ibland fundera över, kommer vi ha någon nytta av det här när det här är över? För över kommer det att vara. Ja, jag tror det faktiskt. För att det är så tydligt kopplat till det här med ensamhet. Och skillnad mellan fysisk och social ensamhet. Och för att då återkoppla det här till att vi tittar på socioekonomiska förhållanden, påverkan av corona, är ju någonting som vi har pratat om när det gäller ofrivillig ensamhet generellt. Att inte ha pengar, hörni, det är nog ett av de saker, teman som är riktigt, riktigt skämmiga. Väldigt mycket är det någonting som vi försöker hålla hemligt. Låtsas som att det inte finns, att det känns lite skamligt. Och ändå vet vi ju att pengar är någonting som behövs för att jag ska kunna ta del av det som samhället erbjuder. Och jag har haft jättefina samtal med många av er som jobbar ute i lokala och regionala verksamheter. Där jag menar att jag har mött så mycket medvetenhet om det här. Men vi kan behöva öka det. Vad sa man i Manchester då? Ja, man sa så här i de studier man har gjort. Att just coronan gör att vi sätter fokus på det. Det blir väldigt, väldigt tydligt vad corona, den fysiska och ibland också sociala avskildheten, isoleringen, gör och blir så tydliggjord. Beroende på hur man har det i plånboken. I Storbritannien, till skillnad från Sverige, tack och lov, det ska vi vara glada för, även om det naturligtvis finns skillnader i Sverige, är ju som så att det finns många områden där man har väldigt stora svårigheter när det gäller bostädernas kvalitet. Här handlar det om att det blir väldigt tydligt att väldigt mycket av de sociala mötesplatserna försvinner på grund av corona och de effekter som man får på ekonomin. Bibliotek stängs, affärer stängs. Många av de här bostäderna är till och med farliga att vara i. Och ingen riktigt har resurser, viljan att göra någonting. Men också för den enskilda individen att kunna hantera situationen. Och det kan ju vara någonting som gäller alla åldrar. Men inte möjligheten kanske att få någonting hemkört, att kunna åka en lite längre sträcka för att kunna handla. Och det här påverkar vår hälsa. Och det här är någonting som jag menar både kan bidra till att vi får en ökad social isolering och en fysisk isolering. Så är det någonting jag tänker på för vårt arbete och ert arbete, det är ju det att ställa sig frågan, finns det någonting i det här som vi erbjuder som kan vara komplicerat om jag har lite pengar? Eller att jag har en situation som gör att jag skäms lite över den tillvaro som jag lever i? Jag har när jag föreläst ibland brukat lyfta det här att bara en sån sak som klädsel, hörni. Vi vet ju när det gäller skolbarn att det kan vara väldigt känsligt det här, vad har jag på mig? Det syns att inte jag har det senaste. Jag kanske inte byter. Så jag har så många olika skjortor som alla andra har. Det här behöver vi fundera på. Utan att peka ut någon människa. Och få någon människa att känna sig så där lite illa till mots. Det där, det vet jag att ni kan. Jag kommer att lägga ut den här artikeln som handlar om den här studien i Manchester. Den är intressant. Kika gärna på den. Och gör som jag ibland när jag inte orkar läsa en hel artikel. Läs sammanfattningen. Det brukar räcka väldigt långt. Vi har ju alltid hälsningar med oss. Och andra deltagare som vill bidra till att ge oss lite extra hopp i vårt arbete. Här kommer europeiska hälsningar ifrån Ebbe Johansen. Det är så att det finns något som heter Age Platform Europe. Och det är en sammanslutning för de europeiska äldreorganisationerna. Det är 100 medlemsorganisationer som är med i det här arbetet. Det är 40 miljoner medlemmar. Är inte det fantastiskt? Vi är inte heller ensamma i vårt arbete. För det är många som har satt fokus på det här.
Hur är det då med svenskt medlemskap och delaktighet i det här? Ja, SPF, seniorerna, är medlem från Sverige. PRO, SKPF är med i det här arbetet utifrån den nordiska plattformen som man har gemensamt. Och i så att säga, styrelsen för AIDS Platform Europe så finns då en från SPF, seniorerna, och en från då den nordiska samarbetskommittén som finns med här. Så, jag kommer att lämna ordet över till Ebbe Johansen som har en hälsning till oss alla, till er alla, ordförande för AIDS Platform Europe. Varsågod Ebbe! Mitt namn är Ebbe Johansen och jag är president för AIDS Platform Europe, som är en organisation i Bryssel av äldre organisationer över hela Europa. Vi har 100 medlemmar som representerar 40 miljoner äldre personer. Och jag tackar för att ha fått invitation till att prata lite om hur EU och de äldre organisationer i Europa kan minska ensamhet och isolering. Och där är det så att där faktiskt genom flera år har skett ett större arbete. Och ett imponerande projekt är det franska projekt som kallas Mona Lisa, där man har etablerat arbetsgrupper i olika byar. Och de har gjort ett besöksprogram för mot ensamma. Och tillsvarande har man i England haft en kampanj campaign to end loneliness. Och man har ända utnämnt en minister mot ensamhet. Så där har varit starkt fokus på det här området. I Tyskland är det familjeministeriet där på samma sätt har arbetat med den sociala deltagelse. I Danmark har vi etablerat det der hedder en folkebevægelse mod ensomhed. Og den blev rigtig populær, da vi fik kronprinsesse Mary til at deltage. Hun er nemlig formand for den der her for unge mennesker, ensomhedsfonden for unge mennesker. Og hendes fond, Mary-fonden, gjorde, at vi har fået succes med at etablere et program, der hedder Danmark spiser sammen. Og i det program, der har vi i uge 17 og i uge 45 i alle vores afdelinger i ældresagen etableret simpelthen en samling af alle ensomme. Og det har blevet en meget stor succes. Så er vi på EU-niveau også været aktive. Og der har været et projekt, som hedder RoseNet. Og det er for at reducere reduction of older senior. RoseNet har lavet sin afslutningsrapport sidste år. Og det har arbejdet i 4 år og været et større antal universiteter, hvor Sverige har været velrepræsenteret. Og der er et større antal rapporter, som man kan gå ind og se på nettet. Og der kommer vi jo så hurtigt ind på, at nettet er et af de værktøjer, vi kan bruge til at bekæmpe ensomhed. Det gælder FaceTime, det gælder Skype, det gælder også YouTube, altså både hvor vi kan læse på sociale medier. Så i Danmark har vi lavet et program, hvor vi har udbildet 250.000 ældre personer til håndtering af EDB eller IT. Og det tror vi på, det bliver et værktøj for fremtiden. Tyvärr er det ikke alle, der kan være med. Men her ved COVID-19 har det været særdeles stærkt værktøj. Sen har vi gjort et arbejde inom transport, fordi det er vældig nødvendigt om vi skal bekæmpe ensomhed, at vi har mulighed for at blive transporteret til deltagelse i sociale aktiviteter. Og i RoseNet-projektet går man også ind og ser på, hvor meget har man til disposition. Har man formøgenheden? Har man pengene? Det er jo også en væsentlig faktor. Ja. Så det er vigtigt, at man egentlig
bekämpar alla de isoleringsaktiviteter. Och där ser vi att det har varit företaget en diskrimination emot äldre här vid covid-19. Och både generalsekretären för United Nations och kommissärerna från EU har gått in och har talat klart emot den diskrimination. Det är väsentligt att vi säkrar att vi inte isolerar äldre. Och där är covid-19 ju lite av en utmaning för oss, för på ett sätt ska vi beskytta äldre, men vi får också säkra att de kan mötas. Och i Danmark har vi etablerat utomhusrum där de kan mötas. Och vi har också haft en debatt om vi måste ha pårørende till att ta en tur med de äldre. Men det är ju där var det blir testet att man inte diskriminerar. Så samlet är vi i hela Europa inne och arbetar intensivt för att säkra de äldres trivsel. Och samtidigt ska vi i den troende situation vi är i göra något för att vi inte överskrider rättigheterna och diskriminerar emot äldre. Jag vill säga tack för ordet och hoppas att I alla trivs och alla är är aktiv socialt. Det är ju vägen fram. Det är på det sättet vi håller oss alla i gang. Så tack för det. Tack för det, Ebbe. Nu kunde jag inte framföra hälsningen så här direkt, men det har vi gjort tidigare och jag kommer göra det igen. Det är ju inte alla av oss som är helt bekväma med det här att lyssna och prata skandinaviska som Ebbe faktiskt gjorde, inte danska. Vi har inte haft möjlighet att översätta det direkt i filmen, men det kommer att finnas på vår webbplats en översättning. Men om man ska sammanfatta lite grann vad Ebbe sa, och som ju bestyrker hur viktigt det är att vi gör saker och ting tillsammans. Här är det ju de 100 medlemsorganisationerna med 40 miljoner människor. Det är ju det att vi kan dels sprida idéer. Och det som Ebbe slutligen sa som känns väldigt viktigt att ta upp, det är ju det här att en hel del av arbetet att motverka ofrivillig ensamhet, att ge möjligheter för att delta i samhällsliv, i det sociala livet som alla andra, handlar ju också om att motverka diskriminering och det vi kallar för ageism eller ålderism, att vi har fasta föreställningar om vem den äldre personen är och framförallt när vi ska börja kalla någon äldre. Jättespännande tycker jag att i Danmark så hade man fått kronprinsessa Mary att vara beskyddare och vara lite motor, mentor i det här arbetet. Och jag fick direkt en tanke. Tänk om vi skulle kanske höra regionalt ute om någon av landshövdingarna skulle vilja vara motor eller mentor för våra aldrig ensamma, inte ensamma projekt ute. Varför inte? Eller någon annan person som känns som skulle kunna vara någon som ger oss lite extra energi. Det är inte så dumt. Vi som jobbar nationellt, vi får väl fundera på om det finns någon motsvarighet. Kanske kronprinsessan vill vara med i det här arbetet. Eller varför inte prins Daniel? Varför ska vi annars bara vara kvinnor som det är så vanligt i det här arbetet då? I Danmark så berättar ju Ebbe också lite grann om det här med att äta tillsammans. Och det är väl få saker som är så sociala som att just äta tillsammans. Carl-Jan Granqvist, ni som har kanske sett honom på tv eller så, som kock och, eller rättare sagt, han är ju matkreatör, han är väl professor också när det handlar om gastronomi, pratar ju ofta om att mat är så oändligt mycket mer än näring. Det är ju också den sociala kontakten. Tänk bara hur många vanor, hur mycket som är förknippat med våra högtider som har med mat att göra. Och som är väldigt, väldigt starkt att ja, men så här ska det vara. Vi går mot midsommartider. Att dela en måltid med någon i en coronatid är ju naturligtvis svårt när vi inte kanske får fysiskt vara nära varandra. Men det går kanske att hitta små knep omkring det, och det kommer jag att fråga Yvonne som är smittskyddsläkare i Stockholm när hon kommer att vara med i del 3 utav vår webbsändning. Jag vet också att projektledaren för Inte ensam, Malin, hon kommer också ge lite tips och lite tankar för vad vi skulle kunna göra.
Men återigen, jättespännande tycker jag att det sker så mycket i Europa. Ebbe nämnde ju också ett antal utvärderingar, rapporter som bygger då på ett 4-årigt arbete i EU för att minska ensamheten. Vi ser till att de också finns tillgängliga och kanske vid nästa runda så kommer jag att visa lite mer omkring dem. Och nu, kära vänner, är det paus. Ta en kopp kaffe, umgås. Ha det lite gott. Vi är tillbaka 10.30. Då pratar vi studiecirklar och livsberättargrupper. Tack för mig så länge.